AI är ett ganska stort område. Och i den finns flera små områden. Man kategoriserar den lite och kan säga ja, resonemang är en av dens viktiga stort område som är del av AI, maskininlärning och robotik. Och vi vill gå lite djupare i den tre områden och fördjupa även mer i maskininlärning. Men resonemang, det är den område som flera glömt bort, även ChatGPT glömde bort. Men det är den som vi använder flest. Så alla saker som vi gör, sökning eller navigera med GPS när vi vill hitta kanske närmaste restaurang eller andra saker. Det är allt resonemangteknik. Så det är planering, sökning eller sökning i, vi kallar dem graf, titta i ett stora nät och hitta den kortaste väg eller andra saker. Det är allt resonemangteknik. Och robotik, den områden är också ganska viktig och ja, det känner vi igen där och i när en robot interagerar med världen och kanske köra lite, eller nu har vi några självkörande bilar som blir bättre och bättre. Så realiserar en agent i verklighet det är robotik. Men dem som den flesta pratar nu om i 2020-tiden är maskininlärning. För det låter lite magiskt. Det är en maskin som får data och sen lär sig själv. Och ja, vi vet inte hur det verkligen funkar så det är nästan som magi. Men hur funkar det? Vi kan titta lite i maskininlärning. Jag vill inte ge alla tekniska detaljer, men generellt den bas av maskininlärning är matematik. Det är statistiska modeller. Alla saker som vi redan känner igen från vårt kanske studiertiden när vi lärde oss lite matematik som elev i skolan. Men lite förbättring och mycket data. Vad pratar jag om nu? Så vi tar bort det lite och tänker nu, hur kör vi som människor? När vi har, kanske vi vill känna igen vad är hund och vad är en katt. Kan vi först prova att beskriva lite, okej, en hund har kanske runda öron och en katt lite som en triangel. Och ja, det kanske vi hittar några saker som beskriver vad en hund och en katt och det funkar nästan alltid. Men det finns hundar och katt som inte uppfyller denna krav. Och det är också inte så som vi lär ett barn vad en hund, vad en katt. Nej, vi visar, det är en hund, det är en hund, det är en katt. Och sen lär barn lite själv, okej, så ser en hund ut och så ser en katt ut. Och det är samma som vi gör med maskin. Så vi ger ett bild av en katt och vi säger, det är en katt. Och sen lär maskinen sig att okej, det är en hund, det är en katt. Efter några exempel, några kanske bara tusentals eller även miljontals exempel, kan maskinen känna igen vad en hund och en katt. För den ganska enkelt uppgift kanske räcker det redan att ha bara några hundratals bilder. Men om vi har kanske 1000 kategorier, hund, katt, flygtyg eller fartyg eller flygplan eller bil. Om vi har alla denna kategorier behövs miljontals data. Och det finns nu i webben. Och det är den grund varför AI, maskininlärning, funkar nu så jättebra. Nu förstår vi det lite och det var 3 delar som jag pratade om. Vi behöver data. Det är alla denna exempel, bilder eller texter som vi ger maskin. Och vi kallar det träningsdata för att inlärna maskin. Vi tillhandlar det, vi har data och vi säger för varje bild vad det är. Och sen kan maskin
trainera. Så det behöver data och information av den kategori. Vi kallar det också ground truth på engelska. Och sen är det en algoritm. En algoritmus i maskin, i våra datorer, som följer instruktioner, nästan samma som i resonemangtekniker. Och den instruktionen är lika en recept för människor. Och sen efter följa alla denna instruktioner med lite av matematik och statistik kan den algoritmus känna igen lika objekter. Och det kallas maskininlärning. Och i den område av maskininlärning finns det några andra begrepp som jag vill bara visa upp snabbt. Den ena är den neuronät, så den statistiska modeller som funkar lite som i hjärnan, ganska abstrakt. Vi går inte i den biologiska detaljen. Och om vi har en jättedjupt neuronalt nät, kallar det också djup neural net eller djup inlärning, very deep learning. Och sen finns två typer av djup inlärning som är nu ganska oftast använt. Den första är GAN eller Generative Adversarial Neural Networks. Och det är de som används för att skapa deepfakes eller andra saker. Och den andra är LLM, Large Language Models, stora språkmodeller. Så med hjälp av inte våra miljoner men miljardentals texter kan vi skapa eller inlärna också ett textmodell som kan sen göra uppgifter nästan som bra som människor.